What's up, what's up, what's up? Det här är King Kuba tillbaks igen i Ostik. Vilken fantastiskt fin stad vi har. Otroligt, otroligt. Jättebra är det. Ni är välkomna tillbaks. Vi har köttat ut våran fina, fina stad här. Och vi har demand på affärer. Jag ber om ursäkt att jag var lite väl trött kanske i förra avsnittet. Nu är jag inte lika trött i det här avsnittet. Vilket såklart är bra. Ta bort den här. Däremot är klockan alldeles för sent för att sitta uppe och köta om man bor i ett pappershus som jag gör. De väggarna är ungefär lika tunna som A4-papper ungefär. Kliar lite. Sådär. Välkommen tillbaka som sagt. Hoppas ni gillar serien. Vi ska göra om industriområde. Och vi gör om industriområde 1 då. Till... Varför kan man inte se... Är det bara jag som... Vissa... Här ser vi namn. Ser ni namn på det här? Nej. Namn. Inget namn. Namn, inget namn. Men när jag klickar här, då kommer det fram Butler Hills. Fick ett till tips. Rökiga gatan. Så det är klart det ska heta Rökiga gatan. Bara för att det är ganska rökigt här. Ni ser själva. Så är det med. Så är det med. Vad behöver vi mer göra? Vi kanske vill sätta ut lite mer industrier i det området hemma. Så vi gör det. Vad är målet för dagen? Det är en bra fråga. Jag har inte något riktigt svar på det här faktiskt. Vad vill vi göra? Vill vi börja bygga... tunnelbanor. Just det, mellan avsnitten, glömde jag. Mellan förra avsnittet och det här avsnittet så låste vi upp chip och vi låste upp vi kan bygga på den här sidan här. Nice. Kan vi klämma in det här? Harbor och cargo harbor. Ship out goods and bring in materials for your industry and power plants. Place the cargo harbor on a seaside location where harbor route is available. Out of city limits. Okej, vi kan inte klämma in den här någonstans. Där låste vi upp som sagt. Kan vi inte få härifrån någonstans? Nej. Hallå? Hallå? En passagerar. Det vore väl inte dumt. Få in en passagerarhamn här någonstans. Cannot connect to route. Okej. Kan vi... Varför kan det inte connecta för? Måste ju köpa mer. Finns någon plats där den kan connecta? Hello? Anywhere? No? Yes? No? Nothing? Okay? Too bad? Ja. Vi struntar i det här. Ta för mycket tid och energi. Hur flyter du på annars? Vi drar på speeden lite så att det händer något. Vi flyter på ganska bra. Vi har ändå fortfarande ett högt demand på affärer. Så kan det här sätta ut.
Mer affärer på den här sidan. Så, det borde göra att dra ner vårt demands on the little chaperinos. Så. Jättestor park där. Oj. Vad stort. Sådär, mer parker åt folket. Bort med dig, Tweety Bird. Ska vi se hur det ser ut då. Elektricitet ser bra ut med vårt solkraftverk här. Om ni inte har sett det innan så är det ett fantastiskt fint solkraftverk. Som genererar massor med el åt oss. Vatten. Det börjar bli lite ont om vatten här. Det kan vara dags att sätta ut. Det ser ut med den här pollution. Sätter ut en till sewage treatment och en till vattenpump. Det är min falska franska dialekt. Så. Och såklart connectar vi de här. It's all connected now. Let's watch this little meter go up. There it goes. Very nice. Okej. Incineration status. Pause. Vi måste ha mer incinerators. We have to move this incinerators. We have to move this color TVs. Vart ska vi kunna klämma in? Här ute såklart måste vi ha mer incinerators. En här. Och en här. Ska vi se vad den kommer upp i kapacitet. Ja, precis. Lite över. Jag tror ändå vi vill ha en rackare till här inne någonstans. Så. Nu har vi ju splashat cash. Behöver nog sätta ut lite krematorium också. En där kanske. Vi ligger ändå ganska grönt på de här mätarna. Så där. Very nice. En fire station. Grönt där borta, väldigt rött här borta. Polis, polis. Potatis und Cerise, ingenting. Education. Hur ser det ut här? Vi behöver 100 ungefär under. Ligger vi just nu. Här ligger vi precis på gränsen. Universitetet, helt okej. Transporterna ser bra ut. Vi har buss. Vi har ingen tunnelbana än så länge. Trainline behöver vi inte ha någon än så länge. Och båt kunde vi inte fixa någon. Okej. Vad är det här?
Transport Tower. Kostar 960 veckan upkeep. Friendly Neighborhood Park. Okej. Okay. Kaknästornet ett till. Opera House. Expo Center. Det kanske vi vill ha sen. Och sen har vi den här som jag hemskt gärna vill bygga någon gång. Fotbollsarenan. All right. Vad gör vi nu? Vill vi köpa en till tile någonstans? Vart vore det skojsigt att köpa? Vill vi köpa en här nere för att vi kan få lite båt access? Eller vill vi ha köpa ut? Vi kan kolla hur mycket vi har köpt hittills. Vi har köpt de här fyra. Den kanske inte är dum. Vi köper den. Jag tror vi köper den. Okej, 10 000. Bang. Så, bang, bang, bang. Silly bang. Och plätten är köpt. Så där. All right. Hur vill vi göra det här? Folk tar den här vägen in här. Kan vi köpa en plätt till direkt? Den här skulle vara i den vi... Då vi köper två direkt. Vi köper båda de här. Så, nu kan vi inte köpa någon mer förrän nästa upgrade som är Milestone, 30 000 invånare. Då får vi Nuclear Power Plant och en plätt till vi kan köpa. Okej, vi har köpt en hel kvadrat nu, vilket gör mig otroligt glad, otroligt glad. Vi ska se om vi kan svänga runt med den här... motorvägen. På något sätt. Kan vi få en motorväg från ö till ö? Någonting säger mig nej. Det kommer inte gå. Dit går. Kan vi få en anywhere else, please? Yes, no, maybe not. Maybe here. Height too high. Som sagt, vi sköt oss lite själva. Oj, ja, slog till micken här. Vi sköt oss lite själva i foten när jag gjorde den här mappen, för att havsbotten på den här kartan är ungefär 340 mil ner ifrån havsytan. Kan vi få då bara så här ens? Kan vi få den hit? Nej. No, not. Ja, liksom, det här ser man, här har jag inte ens använt. Oj, vad snyggt. Vad är det här? Vad är det här för något ställe liksom? Jag har inte använt softening tools här borta. Nej. Det går inte. Vi kan inte bygga någon väg ut på våra öar. Jag hade gärna velat ha en motorväg som liksom gick rakt över så här. Skulle låta om motorvägen gick där. Men det kan vi inte få. Which make me very sad in the face. Vi kan få motorväg hit. Vill vi ha en motorväg hit? Inte nödvändigtvis. Det gick nyss i alla fall. Huh.
Okej, vi speedar upp det här medan jag sitter och försöker det här. Då får vi se hur många gånger, hur många drag, hur många minuter det blir totalt sett. Att jag sitter och drar fram och tillbaka så här. Jag lägger på lite sofistikerad musik på det här, så får ni nöja er med det. Jag kommer strax tillbaks efter jag har dragit några här blåa och mestadels röda streck. Bye bye! Ja, så där vi klockar in på den här tiden i realtid, alltså ni fick den uppspeedade varianten där. Men ni såg kanske att jag kunde bygga ifrån den här ön här ut över hit, bort hit till motorväg och kanske hit bort, eller ja, vi skulle kunna bygga motorväg så. Jag är inte helt hundra på att jag vill det, för att om jag ska kunna göra det så blir det bara åt ett håll. Ni ser, de här motorvägarna går ju bara... De är ju... Vad blir det? Ja, de går ju bara åt ett håll, de här motorvägarna. De är en, två... De är bara trefiliga. Är det trefiliga vägar? Ja, det är de. Men de går bara åt ett håll, som sagt. Vill vi ha trafik som går in i staden? Eller vill vi ha trafik som går ut ur staden? Vad är det liksom? Vi vill egentligen ha båda. Det är det som är själva poängen. Så kanske att vi bara ska låta den här vägen som vi har här uppgradera den här till en sån. Varför jag valde den vet jag inte. Vi kör den där istället. Som alla träd är döda. Och sen får vi en bro så här istället. Helt enkelt. Och sen någonting liknande så här. Så. En avfart. Det hållet. Kan vi få det? Nej, vänta nu. Nu vart det fel. Vill ha en som går. Varför man vill svänga här vet jag inte, men en sån därifrån. Och härifrån. Hallå? Hallå? Inte? Nej. Okej. Okay. Byt på det. En avfart. Dit. Här får ni vända. Tut tut. Och en. Man går så. Perfekt. Och sen går de på och avfart. Och sen någonting som går något liknande så här. Hallå,
Kan vi få den bort dit? Nej. No, not. Not in a million year. Okej. Okay. Kör vi den så här. Hallå? Men väldigt vad den ska krångla. Så ja. Och sen ner här. Så. Man kan svänga höger och man kan svänga vänster. Och sen då vill vi ha en som går... ja, just det. Ifrån detta hållet. Ända så. Nu ska vi se nu så att det inte blir fel här. Så. Vänta nu. Jag får lite ont i hjärnan här nu. Härifrån kan man... Man kan svänga höger, man kan svänga vänster. Och här... vilken är det som fattas? Vi har byggt den. Men vi har inte byggt... När man kommer från öst och åker ner syd. Det vill vi ha här. Kommer nå här från syd och vill svänga in vänster. Då har vi en någon chaufför som går så här. Så. Kan vi få klämma in den här? No, yes. Very good. And over, maybe? No? No, okej. Kom igen. Så. Och sen ner. Get down. Get down on it. Get down on it. Sådär. Och den... Otroligt bra. Men varför gör du på detta viset? Ronja skulle fråga dig. Okej. Oh, snygg den blev. Rödljus tyvärr, men vad ska man göra? Man kan inte få allt här i världen. Och med den orden så avslutar vi Joystick för den här gången. Mer kommer framöver. Mer The Long Dark. Och mer Minecraft. Snart på en YouTube-kanal nära dig. Med din favoritpadda. Kubertruppa. Oh yeah. Tack för att ni tittade. Vi ses nästa gång. Adjöken, adjöken.